Äntligen välkomna tillbaka till Aroseum och till dagens film som ska handla om den här maskinen. Helikopter 10, eller Superpuman som den också kallas internationellt. Historien om den här maskinen börjar 1974 när Aerospatial börjar utveckla en ersättare för sin tidigare helikopter som kallas för Puma, en förbättrad helikopter. Som då kommer få beteckningen Aerospatial 332 Superpuma. Superpuman är en transporthelikopter som kan transportera både människor och gods. Och den här även används väldigt mycket för flygräddning som räddningshelikopter. Den tillverkades också i en militär version som kallas för Cougar. Men även många militära många flygvapen, så att säga, militära institutioner har flugit den civila varianten. Just för transportuppgifter och för personaltransport. Civilt så används bland annat Superpuman väldigt mycket på oljeborrplattformarna i Nordsjön. Ett väldigt tufft klimat där då helikopterna har fått transporterat både människor och gods till och från plattformarna. Och där också helikoptern råkade ut för ett antal tragiska haverier som så att säga kanske lite grann befläckade svärtade ryktet för Superpuma. Men det var en tuff miljö och helikoptern är också anpassad just för att klara av nödlandningar på vattnet, så den är välutrustad med en populär maskin länge. Det som senare skedde med olyckorna visade sig att man kom fram till att en stor bov i dramat var rotorväxeln som ledde till de värsta olyckorna. Och det är egentligen först nu på senare år som fabriken har riktigt helt börjat komma till rätta med problemet. I alla fall så den svenska historien för militären till det, för flygvapnets del, började 1988. Då man hade nämligen behövde ersätta sina tidigare helikoptrar. HKP-4, eller Boeing Vertol, som det heter. Och man hade då, valet hade fallit på Superpuma. Superpuman fick då beteckningen Helikopter 10. Och mellan 1988 och 1991 så levererades 10 maskiner till flygvapnet. Senare tillkom ytterligare 2. Så totalt 12 maskiner kom att flyga i svenska flygvapnets tjänst. Man kan säga även här, så i svensk tjänst så råkade Pumen ut för 2 tragiska haverier, men besättningarna tappade egentligen aldrig tilltron till maskinen, utan det haveriernas orsak berodde på andra orsaker än själva maskinen. Man var en pålitlig maskin som man var väldigt omtyckt. Och de var bland annat viktiga instrument vid räddningsuppdragen vid Estonia, när färjan Estonia då förliste. En person som kan berätta mer just om flygvapnets användning av helikopter 10 i flygräddningens tjänst och även om den dramatiska räddningsoperationen vid färjan Estonias förlisning 1994 är Lars Flemström. Och jag ska därför inte prata mer om de ämnena, utan jag ska lämna över till Lars som får berätta vidare. Ja, i början på 90-talet så fick vi ju lämna vår mycket omtyckta Vertol 107 eller HKP-4 och fick den utbytt mot en modernare helikopter som hette Superpuma, HKP-10. 10 var i stort sett samma kapacitet, något snabbare än Vertolen, och den kunde lyfta lika mycket. Lite rörligare, lite behändigare att flyga med, men en fullgod helikopter för våra behov. Skillnaden var att Vertolen hade ju 2 rotorer upp till och som höll den i luften, och Puman hade bara en huvudrotor och sen en stjärtrotor. Det här gjorde att Puman var mer känslig för vindar, sidvindar. Vertolen kunde stå och hovra i ren sidvind. Den kunde till och med ha vind från 55 km/h i medvind.
Och det här var användbart vid fiskebåtar, det var trånga ytor att vinscha på. Men Puman måste stå i stort sett med vinden framifrån. Annars var de likvärdiga som räddningshelikoptrar. En avgörande skillnad var under Estonia-olyckan där Superpuman hade en påverkan på styrautomaten eller autopiloten. Vertolen och alla andra helikopter som inte har den här förmågan, där måste föraren ha den nödställde i, som ett ögonmärke. I varje fall måste han ha någonting att stå och hovra på och stå och hålla sin position. Och det blev ju oftast den nödställde som var en 10-15 meter framför helikoptern. Och ytbärgen som då sänktes ner ifrån vinschdörren, han fick simma med både vajer och räddningssel och så vidare i de här vågorna som ofta är vid en olycka, speciellt vid Estonia-olyckan. Han fick simma med det där fram till en nödställd och det var nästan övermäktigt. Och det har ingen betydelse vilken besättning, om det är marinen eller flygvapnet, utan så länge man har det kravet på sig så är det oerhört svårt, nästan omöjligt. Superpuman, där stannar man upp några hundra meter ifrån den nödställde och sen tar navigatören över och med en joystick inne vid vinschdörren så manövrerar han med hjälp av styrautomaten hela helikoptern och ställer den rakt över den nödställde. Så ytbärgen, han sänks ner, han behöver bara greppa runt den nödställde och sen vinschar man upp honom. Och han är inte alls uttröttad på samma sätt efter en sån operation. Där var det avgörande faktiskt under Estonia-olyckan. Så att då var vi mycket nöjda med helikoptern. Våran helikopter 10, som är den en av två helikopter 10 som modifierades i version helikopter 10B. Och orsaken till detta var att Sverige skulle skicka ner två stycken helikoptrar till den internationella, så att säga, missionen i Afghanistan. Man behövde medevac-helikoptrar. Alltså helikoptrar som skulle kunna evakuera skadade sårade soldater från stridsområdet bort till och till fältsjukhus. Och det ställde vissa krav på maskinerna. Tanken var först att helikopter 4 skulle gå i uppdraget, men helikopter 4 avskaffades. Och istället så föll valet på helikopter 10. Två maskiner byttes om, modifierades. De försågs bland annat med värmeavledare som skulle minska, hjälpa till att leda bort värmesökande robotar, även flares, så kallade flares, för att kunna avleda luftvärnsrobotar som går in mot helikoptern, vilket var ett rejält hot i Afghanistan. Och diverse andra modifieringar. Modifieringarna skedde i Norge och vid det tillfället så fick våran helikopter Helge 96 personliga namnet Ida. Att en maskin får ett egen namn, personnamn är väldigt, väldigt ovanligt i svenska militära kretsar. Men Ida fick det som en kompensation till färdmekaniken i besättningen. Han kunde på grund av uppdraget inte vara med vid sin dotters förlossning, vilket är hans stora sorg. Och som plåster på såren så valde de resten av besättningen att döpa helikoptern till Ida, som även då var dotterns namn. Ida och hennes syster flög i Afghanistan 2012-2013. Flera antal uppdrag, framgångsrika, som medevac-helikopter. Tills de ersattes av Black Hawk, eller helikopter 16, som den heter i svensk militärterm. Och det kommer också bli det sista stora uppdragen för helikopter 10 i svensk tjänst. Ida tillbringade ett par år i Hattuala tills hon genomförde sin allra sista flygning 2015. Då hon för egen maskin flög hit till ROC, till Säve, och landade. Och när hon då landade för sista gången så
rullades hon sedan ner då i berget. Och där har hon bott sedan dess. Så vill ni hälsa på och komma och träffa Ida och se lite närmare på henne, så passa på och kom förbi här på Arosium. Tack för mig.